bästa målskytten, Stefan Isisaki, som släpper in den bollen bra. Och det är väl straff. Jajamän, det är straff. Vilken härlig passning av Stefan Isisaki som hittar Sundgren. Och det är straff för AIK i den 28:e minuten efter en tackling då från Patrik Amoa som kommer att ge gult kort för Amoa och dessutom straffspark för AIK. Daniel Sundgren slog in en straff här mot Vasalund förra säsongen och det är även nu Sundgren som kommer att ta hand om den här straffen för AIK som gör sin andra säsong nu i AIK-tröjan sedan han kom från Degerfors. Och Sundgren då som straffskytt i matchminut nummer 28. Ja, det är en bra straff. En bra straff. Stensäkert i mål. Fram till 2-0 för AIK mot Vasalund. Daniel Sundgren som ju är son till gamle storspelaren Gary Sundgren får presentera sig